1186 i matte 3C, 3B och 3BC vux och 1167 för matte 3C. Ja, så är det 1186. Tal 1 upphöjt till 2 minus tal 2 upphöjt till 2 lika med 14. Tal 1 är 2 större än tal 2. Vilken är talen? Så tal 1. Vi säger att tal 1. Tal 2 först. Så tal 2. Vi kallar det för x. Tal 1 är 2 större än tal 2. Tal 1 är 2 större än tal 2. Okej, och sen skriver den där. Tal 1 upphöjt till 2. Subtraherar med tal 2 upphöjt till 2 är lika med 14. Så ska vi ha tal 1 är x är där med 2. Upphöjt till 2, subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 14. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med 2, multiplicerar med x, multiplicerar med 2, subtraherar, adderar med 4, subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 14. Då har vi, den här är 0, så har vi 4x, adderar med 4 är lika med 14. Om vi subtraherar båda led med 4, så att den här är 0, så är 4x är lika med 10. Dividerar vi med 4, så att vi har x är lika med 2,5. Nu går vi tillbaka där. Vi kan kanske ta en annan penna. Så tal x, tal 2 är 2,5. Och tal 1 är 2,5. Adderar med 2, så får vi 4,5. Så svaret är, om ni skriver svar här, när vi brukar göra så tal 1 är 4,5, tal 2 är 2,5.